Dessa barnar alla satig nästan slår rekord om människorna sålde av den onde. Då skulle det vara bäst att ta och köpa fem gård och skoja folk och säga bliva bonde. Jag redan ser i andan om hur jag som fornisör kan taga nästan vad som helst för ägg och mjölk och smör. Och sådan tycks man kunna tjäna pengar absolut. Det är roligt att försöka något man inte gjort förut. Jag häromdagen på min tax har gjort en operation. Jag gillar inte ställningen på benen. Nu har det lilla djuret blivit av en konstruktion som inrangerade bland fenomenen. Ja, vetenskapen tycks förvisso var mitt rätta fält. Min håg och kallelse till denna ligger speciellt. Imorgon på en vän jag gör min operationsdebut. Det är roligt att försöka något man inte gjort förut. Min hustru hon är konstig, och det är en sak för sig. Och ibland hennes husliga funktioner. Så är jag springa runt ut i butikerna med mig på stadens alla realisationer. Hon gnor mellan sidenhuset och så kompaniet. Hon dessemellan hos Tarkovskis gör ju en visit. Men hon köper ingenting, hon bara provar rätt och lätt. Det är roligt att försöka något man inte gjort förut. Den sprit vi får, den gläder inte ens en konfirmand. Man tvingas nästan bli en laborator. Och därför jäser det i alla hörn i Sveriges land. Till varje våning hör en destillator. Om kvällarna jag reglar in mig i mitt lilla kök och trollar för mig själv och smakar av min lilla krök. Parfym och hårtinktur jag också börjar dricka ut. Det är roligt att försöka något man inte gjort förut.